Nils Ferlin har också skrivit nästa lilla dikt. I livets villavalla. I livets villavalla, vi går på skilda håll. Vi mötas och vi spelar vår roll. Vi döljer våra tankar, vi döljer våra sår. Och vårt hjärta som bankar och slår. Vi hakar våra skyltar var morgon på vår grind och pratar om väder och vind. I livets villavalla så nära vi går, men så fjärran från varandra ändå. Också Nils Ferlin.